för vår del. Jag tycker vi har haft en motflytt i många matcher. Idag får vi väl lite flytt med oss, det tycker jag. Även om matchen är jämn och det är mycket målchans åt bägge håll och ja, det kunde väl kanske slutat med ett oavgjort resultat, men jag tänker inte sitta och be om ursäkt för den här serien för att jag tycker vi har förtjänat. Första halvlek så tycker jag Degerfors började bäst. Vi hade svårt att få grepp om deras centrala mittfält. Samtidigt som vi slarvade alldeles för mycket i lägena vi hade och det gjorde att de fick avstängning på oss när de skapade de här lägena. Jag tyckte vi växte in i matchen. Vi skapade på rejäla lägen. Vårt friläge, den startsträff. Så vi kände i halvlek att kan vi se till att vi får lite bättre grepp på det centrala mittfält och inte slarva och lite noggrannare i de här lägena, så ska vi kunna straffa dem på lite omställningar och även på lite fasta situationer. Det tycker jag att vi gör. Sen så blir det ju självklart så här när de får 2-3 så gör Janne lite byten och går in från trebackslinjen, vilket gör att självklart så får vi lite tryck på oss och det vet alla att då kan precis vad som helst hända, räcker med ett nedträff och stämmer det. Men det var skönt att vi kunde reda ut staden och ja, det var fantastiskt nöjd med det.